Orsaken till omstarten var ekipagsmoderata Titan Lavec och Paulina Hemmingsson för illa ledd boll. 15 sekunder. Och då har de med 12 ekipagen en samlad startvolt ner igen för kvällens fjärde lopp. V5 2 1 mån till lopp klart för start. Klart. Ett. Två. Kör. De har gått i kvällens Montelo och VFNs andra avdelning. Två Dream Hope är det som försvarar upp innespåret. Följt av tre Quantum Catch. Fyra Shenriki på utsidan. Det är nummer två Dream Hope som leder loppet följt av utvändiga fyra Cherry Key. Tre Quantum Catch. Så är det nummer fyra Cherry Key som är uppe och känner på ledande två Dream Hope. Och nöja sig med att krypa ner bakom ledaren. Framsidan nummer nio Oli Follow som första i andra spår följt av tio New Clear Kronos. Tredje par utvändigt elva Chipenås. Dags för 500 meter. Kilometer tiden ganska försiktiga 1:21,5. I andra spår sedan lägg ner finns 12 See You Tomorrow invändigt 13 Kaliber TT. Här har vi ställningen här 1400 meter ifrån mållinjen. Luckan är till 7 Viss Very Nice. Där finns också nummer 5 Roxetta Doktor. Vi har haft markförlust på vägen för 6 Europa Sisu. Samtidigt som ledar innan Jessica Frolied med bakom nummer 2 Dream Hope kommer till kilometer till 1000 meter på 1:19,6. Avancerad diskvalificerad nummer 8 Titan Lavec Paulina Hemmingsson. Avancerat fram då först i andra spåren inför slutrundan. Då har 12 See You Tomorrow gjort. Har kommit upp utvändigt 2 Dream Hope. Bakom ledaren 4 Cherry Key. I par med utvändiga 9 Oli Follow, 10 Nuclear Kronos. Nu markerar vi att tredje spår 13 Kaliber TT. Där bakom finns 11 Chipenås. Invändigt läge för 3 Quantum Catch. Ut på den sista mot långsidan. Längdes ledning fortsatt för invändiga 2 Dream Hope. 2 Dream Hope är på väg in i den sista svängen. Bra i spåren. Det går nummer 13 Kaliber TT som är framme som femte. Så bryter Dream Hope ut lite. Där finns det på innerspår. Helt plötsligt nummer 4 Cherry Key. See You Tomorrow är utvändigt. Kaliber TT är där sedan ute i spåren också. Här kommer vi mot upploppet så det är återigen övertag för nummer 2 Dream Home. Men i andra spår så uppvaktar nummer 12. See You Tomorrow och försöker gå i närkamp. 3-4 hästar med chansar inne på upploppet. De är nästan i bredd. See You Tomorrow. Kaliber TT invändigt. 4 Cherry Key som dyker upp. Här kommer också bland annat nummer 9 Oli Follow. Kommer den sista biten in mot mål. Det är nummer 2 invändigt 4. Här kommer längre ut nummer 9 Oli Follow. Sista biten in mot mål 4 Cherry Key. Thank you.
Preliminärt resultat lopp 4, B5s andra avdelning, ett montellopp. Här seglar preliminärt nummer 4, Cherry Key och Johanna Strandberg på segertiden är 17,3. På andra plats nummer 9, Oli Follo, Tova Bengtsson och 3 med 2 Dream Hope, Jessica Flodin. Följ mål 4, 9-2. Cherry Key är uppfört av och ägd av Mikael Magnusson och Katarina Lindqvist. Det är Mikael Magnusson som tränar i sadeln. Johanna Strandberg, vi hälsar Johanna hjärtligt välkommen in till vinnarcirkeln tillsammans med nummer 4, Cherry Key. Och prisutdelare är det där Håkan Nilsson. Gratulerar. Tack så mycket. Pigg efter mål med. Väldigt pigg. Vad säger du om det som hände i sista sväng? Att jag blev fastlåst och sen kom jag ut. Jag såg att den framför bröt ut varenda långsida. Så tänkte att jag hoppas jag på upploppet att det gör det igen. Så fick jag chansen. Och sen var det många i bredden på upploppet. Vad kände du där? Alltså jag jobbade på vad jag kunde med henne. Men jag var inte säker för de sista metrarna där. Ja, det var jävla vad den tog i där typ sista stegen bara. Jajamän, det gjorde hon. Vad säger du om resan fram till segern? Jo, men hon startade ju här för några veckor sedan och hon var egentligen rätt bra, men det var hennes första monterstart och hon tröttnade rejält sista 500. Men vi vet att hon är bra, så att det var kul att hon fick visa det. Vad tycker du hästen har för egenskaper just i monté? Alltså hon är ju rejäl och hon lägger mycket mark under sig. Sen så är det ett stor med mycket humör, så att använder man det på rätt sätt så blir det bra. Är du överraskad att det är rätt del av vägen till seger ikväll? Inte helt, men jag trodde ju kanske inte på seger på förhand så, men jag trodde att hon skulle vara i alla fall bland 5, men seger var ju kul. Gratulerar. Tack.